Hej och välkommen till ett invigningssamtal för att dra igång Röskas konsthantverksdagar och Craft Days här i Göteborg och Västra Götaland. Jag heter Nina Due och jag är museichef på Röska och idag har jag med mig tre centrala verksamheter där vi samman utgör viktiga aktörer för att lyfta konsthantverket i Västsverige till en lokal, regional och nationell publik. Och idag så har jag med mig Maj Sandell, vd för Konsthantverkscentrum. Vill du gör dig känd här, Maj? Hej, välkommen. Tusen tack. Vi har också med oss Charlotta Eidenskog som är övergripande samordning och utvecklingsledare på Konstepidemin i Göteborg. Och du är en av två projektledare för Craft Days. Välkommen Charlotta. Tack så mycket. Och vi har också med oss Annika Björkman som är projektsamordnare på Jaspis och Konstnärsnämnden. Välkommen Annika. Jättebra att ha dig här med oss. Jag vill på om du vill starta mig och prata lite kort om vilken roll Konsthantverkscentrum har i Craft Days i år. Ja, tack. Ja, men Konsthantverkscentrum står bakom det här evenemanget tillsammans med Konstepidemin. Så det är vi två organisationerna som har initierat Craft Days 2021. Utifrån ett samarbete som vi gjorde tidigare 2019 som gick under namnet Göteborg Craft Day. Så tillsammans så står vi utgör styrgrupp och också står för projektledning. Det är min kollega Therese William som är regional projektledare för Konsthantverkscentrum och Charlotta Eidenskog som vi har här som projektledare från Konstepidemin. Vi är ju jätteglada att vi är här idag och att vi öppnar detta evenemang som vi har jobbat så hårt med. Och vi är också väldigt glada för att få inviga tillsammans med Röska museet och Röskas konsthantverksdagar och Jaspis. Tack ska du ha, Maj. Jag lämnar ord till dig, Charlotta. Vill du beskriva lite hur konstepidemin och sin roll har varit? Vi har fått lite intro här via Maj, men också lite mer konkret, du som jobbar på lokalt nivå. Mm. Tack så mycket. Ja, konstepidemin är ju en konstnärsdriven förening och det här var ett medlemsinitiativ som togs redan 2018. Och vi har då utvecklat det som Maj sa 2019 och nu 2021. Och i styrgruppen så är även medlemmar med och det är ju styrgruppen som liksom tar fram riktlinjer och innehåll. Och det Konstepidemin står för under Craft Days är det som Craft Days producerar. Och det är bland annat ett internationellt webbinarium imorgon fredag. Och några utställningar som är grund på Konstepidemin med också fördjupande konstnärssamtal på lördag. Toppen, tack. Mm. Jag lämnar också till dig Annika Björkman och Konstnärsnämnden och Jaspis sitt engagemang i båda verksamheterna här i Göteborg. Tack. Ja, jag får inledningsvis också säga att vi är så otroligt glada över det här utvidgade sammanhanget som görs nu i Västra Götaland för att synliggöra det här konstfältet. Det är en betydelsefull arena helt enkelt. I det här sammanhanget så är vi också lite extra glada över att få synliggöra vårt samarbete med er på museet på Röska. Och det nya residenset, Residens Röska, som nu har instiftats och som innebär att vartannat år så kommer det att komma en formkonstnär ifrån något nordiskt grannland till Göteborg för en 2 månaders vistelse med er då på museet som värd. Och i år så är det ju då textilkonstnären Kiyoshi Yamamoto baserad i Bergen som vi kommer få möjlighet att träffa under de här dagarna också. Jättespännande.
Dessutom så är vi ju med då i det här intressanta webbinariet som Charlotta nämnde, som hålls under fredagen, en hel dag. Som, får jag passa på att säga det, man faktiskt kan anmäla sig till via Konstepidemin. Det sker ju digitalt, vilket jag och många med mig är tacksamma för som inte har möjlighet att vara på plats i Göteborg. Det sker via Zoom. Och under den dagen så medverkar bland annat då en konstnär som är baserad i Pakistan, Noor Ali Shagani. Liksom en konsthistoriker som är baserad i Amsterdam, Saskia van Ees. Men under den dagen så kommer man också att kunna ta del av ett antal konstnärspresentationer från olika konsthantverkare och baserade i Göteborg. Så jag ser jättemycket fram emot den dagen också. Tusen tack, Annika. Ja, det är ingen tvil om att det finns otroligt mycket att fördypa sig i de närmaste dagarna under konsthantverksdagarna och Craft Days. Och med det så tänker jag att vi kanske kan gå in på liksom den första biten som vi redan har pratat lite om. För det här handlar om ett invigningssamtal. Det här handlar om att sätta ljus på vad det betyder att vara i samverkan runt dessa viktiga frågeställningar runt konsthantverket i Sverige. Och då startar jag lite med att kanske se att man kan kanske se på vårt samarbete som ett signal om behovet av att lyfta det mangfald av konsthantverk som skapas i regionen. Och jag undrar lite på hur ni tänker av betydelsen av flera, för exempel tongivande institutioner, både lokalt och regionalt, och hur det påverkar den höga kvaliteten och de tendenser som ni ser inom området här i västra Sverige. Och jag lurer på om du, Charlotta, vill starta och svara på den funderingen eller frågan. Funderingen, ja, absolut. Nej, men som du nämnde så finns det ju flera institutioner som har det här fokuset kring konsthantverk och inte minst utbildningar. Vi har ju flera betydelsefulla universitetsutbildningar i vår region. Jag tänker på Varik Valand, Stenby, som både har förberedande utbildningar och universitetsutbildningar, och Borås textilutbildningar. Och det gör ju att många kommer hit till regionen för att utbilda sig och stanna kvar. Så vi har ju ett väldigt bra underlag av utövare här. Men precis som det var nämnde också, så kanske det har saknats slags plattform att verka på eller synas. Min upplevelse är att det finns olika små initiativ, men att vi kanske behöver då samordna oss. Och det är helt fantastiskt att vi nu gör det tillsammans här. För jag tror ju på något sätt att det ena initiativet kommer ge energi och kraft. Så jag är helt säker på att det kommer ploppa upp andra saker efter detta. För att det är så otroligt viktigt att känna att man kan samverka och vara en del av något större. Toppen. Vad tror du, Maj, i den relationen också, som också kanske har ett övergripande syn på svensk konsthantverk också, hur man tittar på Västsverige i den relationen? Du har mått skruva på ljudet, Maj. Tack. Skulle jag vara duktig att stänga av mikrofonen? Ja, nej då. Nej, men jag tänker att det har ju så stor betydelse att det också finns en infrastruktur för konsthantverket. Och Röska är ju såklart, ja, men i det här sammanhanget kanske också den största institutionen, men också nationellt, att det är så viktigt att det... Alltså vi har ju inte så många museer som samlar samtida konsthantverk. Och som producerar konsthantverksutställningar så som Röska har gjort under många år. Och det betyder så otroligt mycket. Sen tror jag, precis som Charlotta sa, i kombination med att det finns konstnärsdrivna initiativ och faktiskt, och det märker man ju nu bara när man ser det här programmet, att det finns så många platser. Mm. Så det är ju bara att göra vågen för det. Men jag tänker ju alltid att det kan ju bara bli ännu fler, för det är precis som Charlotta sa också, underlaget finns. Det finns en
stark yrkeskår i Västra Götaland. Mm-hmm. Vad är dina reflektioner, Annika, runt detta? Ja, nej, men det är alltså svenska konsthantverkare och svensk konsthantverk har ju ur ett internationellt perspektiv en väldigt stark ställning, och väldigt många utövare bjuds in att medverka i olika sammanhang utomlands. Och det är ju, som ni har berört, det är ju väldigt betydelsefullt med de här utbildningarna, för att de drar ju också till sig, alltså, såväl studenter ifrån hela världen som lärare. Mm. Och de, både studenter och lärare, kommer ju också med sina internationella nätverk. Och det här är ju naturligtvis jättespännande och jätteviktigt. Och vi är ju så glada också för att vi samarbetar även mycket med de här institutionerna. Vi får mycket förslag ifrån dem på jätteintressanta, betydelsefulla, internationella, tongivande personer från det här fältet, som vi då får i vår tur möjlighet att bjuda till Sverige för att möta fältet. Mm. Så att verkligen, som Charlotta nämnde, tror jag att vi tillsammans arbetar för att stärka, vidga och synliggöra det här fältet. Känns väldigt relevant och spännande, verkligen. Ja, ja. Och det som jag tänker här också är att vi är ju olika former för organisationer. Vi har olika uppdrag och vi har olika roller att spela. Men det är det som också gör det så intressant, att vi komplementerar varandra och vi fyller liksom i varandras. Vi skapar en helhet, hvis man också tänker på vilka uppdrag vi har, som jag syns är väldigt spännande också, att dere på konstpandemin sitter på kunskap som vi inte på Röska sitter på. Vi på museet har en plats och en samling som man kan jobba med, och vi samlar på det som är tongivande och det som är viktigt att ta med till vidare generationer. Och då med Konsthantverkscentrum sin roll i detta här också, och Jaspis som liksom, jag tror att kombinationen av våra olika roller här gör att vi kan verkligen styrkas också hur vi jobbar vidare med detta här som ett koncept in i framtiden. Jag lurte då lite mig på detta här med att vi nettopp har dessa viktiga tongivande utbildningsplatserna. Hur det påverkar i sin tur Sveriges konsthantverksscen. Vad tror du om det, och är det så att man egentligen behöver att tänka det här är västsvenskt och det här är svenskt konsthantverk? Spelar det någon roll egentligen? Är det något som skiljer sig, eller ska vi inte tänka en gång på det sättet? Ja, jag tror det kanske är drastiskt att tänka att det finns ett västsvenskt konsthantverk. Det tror jag kanske inte på det sättet, men däremot, och som vi har varit inne på, så betyder ju utbildningarna väldigt mycket, både HDK i Göteborg och HDK på Stenneby. Såklart, det har ju en stor inverkan på hur liksom yrkeskåren sen arbetar, om man stannar kvar, om man har gått de utbildningarna. Så, och jag tänker, jag kanske generaliserar, men min uppfattning är att i HDK har en ganska materialforskande inriktning, att man verkligen får utgå från materialen. Och det, ja, men det tänker jag, det skapar någon slags självsäkerhet i uttrycken, förhoppningsvis. Mm. Eller jag kan, det blir jättesvårt, men en personlig reflektion är att det också är en styrka. Men kanske inte att man ska säga att det är västsvenskt, men det skapar någonting som betyder någonting i framåt också, tänker jag. Vad tror du där, Charlotta, med det västsvenska eller icke? Är det något som du upplever att man pratar om med det här lokalt? Att det finns en identitet som kanske ser annorlunda ut? Eller ett uttryck? Nej, men jag är nog lite inne på det Maj säger. Att liksom skolorna har ju profilerat sig lite olika. Och det gör ju också att det kommer ut lite olika saker. Och jag tänker att också, precis som Annika var inne på, att vad det är för lärare och professorer man knyter till utbildningarna som också präglar. Och att, precis som Maj sa, att materialet känns ganska
har varit liksom rätt viktigt här i Göteborg. Och alltså smyckeskonsten har ju en tradition sedan några år sedan tillbaka, var väldigt starkt i Göteborg. Och det var ju liksom att NOS startade upp ett galleri, och sen så blev det liksom det ena krokaren i det andra, och de här, det föddes initiativ ur det. Så, och nu har det ploppat upp andra som har tagit över efter NOS, och NOS är mer en plattform. Och där kan jag se att ja, men smyckekonsten är väldigt stark, men det är hela Sverige, men det är också väldigt Göteborg. Men en annan liten reflektion också som jag tyckte se när jag jobbade lite med utbildningarna både på Stenby och på ADK var att det här att man bor i en stor stad och att inte ha möjlighet att ha så stora ateljéer. På något sätt så kan jag se att ja, Stenbys arbeten var ofta fysiskt större. Och det är också en ganska enkel liten grej, men alltså liksom, det finns utrymme, och det är också det liksom, bor man i en storstad, man har vissa begränsningar, men jag ser också att det är många som flyttar utanför städerna för att kunna jobba, både ha en annan ekonomisk möjlighet men också utrymme. Men jag ska inte säga att det särskiljer det västliga, men lite tycker jag att men om man kanske då ändrar frågan lite där, Annika, och tänker att det handlar inte om Västsverige och resten av Sverige, men du som jobbar med konsthantverket på ett nationalt nivå, är det någon observationer du tar med dig som likväl gör att det finns tendenser i Västsverige som likväl kan se viss annorlunda ut från resten av landet, eller är det hip som happ? Hip som happ. Jag tror att väldigt många gånger när konsthantverkare samlas bortom Sveriges gränser så gör man det liksom under en svensk flagg. Om jag tänker på Collect i London till exempel, eller smyckes triennaler, biennaler, så ser jag ju snarare att man går ihop då som Sverigebaserade utövare. Och sådana är vi kanske lite till mans, så att säga, när vi kommer bortom våra gränser. Precis, ja. Men det är väl det som också är intressant med det internationella perspektivet också, att vi är ju, alltså det svenska konsthantverket är ju hyllet i väldigt många delar av världen, men jag tror det var du som var inne på det, Annika, i andra samtal vi har haft också, att man skulle tänka sig att den svenska konsthantverket var ända mer synlig i Sverige, nej, i internationellt. Och det är väl det också som, när vi nu först koncentrerar oss om Västsverige inom Craft Days och konsthantverksdagarna, att upplever man att de som praktiserar här i Västsverige får chansen till att bli mer synliggjort i en internationell kontext? Jag tror att den här typen av initiativ är otroligt betydelsefullt för att synliggöra även bortom Västsveriges och Sveriges gränser, så att säga. Och förhoppningsvis så kan vi nästa tillfälle det här arrangeras också se till att vi bjuder till Sverige fler aktörer från den internationella arenan. Konstnärsnämnden i Aspis arbetar ju också med att aktivt bjuda in då till exempel kuratorer, intendenter från olika institutioner runt om i världen som också kan få möjlighet att se och besöka, träffa utövare här på plats, för att sedan förhoppningsvis i andra sammanhang som de rör sig bjuda in och då ge synlighet, arbetstillfällen och så vidare. Vi behöver ju naturligtvis vara aktiva också i att bjuda in och visa upp det och det här är ju ett perfekt initiativ. Det är lätt att ta sig liksom när man får det serverat på det här sättet. Så
Charlotta, du hade en kommentar där. Ja, det har ju varit väldigt speciellt att planera just det här Craft Days 2021 med tanke på pandemin. Just det. Mm. När vi planerade från början så hade det en betydligt större internationell inriktning. Vi skulle ha en textilkonstnär, Natalie Baxter från USA, som skulle vara här på ett 3 månaders residens på Konstepidemin, som vi har ett samarbete med Jaspis sedan många år tillbaka. Och en av de utställningar vi skulle ha skulle bygga kring hennes konstnärskap, och man skulle addera nationella och regionala konstnärer, textilkonstnärer till hennes verk. Tanken var också att vi skulle ha curator inbjudna, det hade vi 2019, att de var här och vi tog dem runt hos västsvenska konsthantverkare. Men vi har ju liksom fått bocka av eller stryka och förflytta det där in i framtiden, och vi är ju väldigt glada att vi får en liten mer tydlig inriktning på webbinariet som internationellt. Det var väl lite det som någonstans blev kvar i det. Så att, där tänker jag precis som Annika sa, att ta hit internationella aktörer så de får syn på vad som finns här. Mm. Och det är en ambition som vi har i projektet som nu är lite mer på paus. Och där vill jag så gärna tillföra oss detta att Röska har sitt första konsthantverksresidens också. Där var ju så intentionen, och det är ju fortsatt intentionen, att nå ut till en nordisk konsthantverksscen, och igen att vi i det första tillfället nu har gjort hela residenset på distans. Vi har ju Kiyoshi Yamamoto som är praktiserar och bor i Bergen i Norge, som har gjort allt i sitt ateljé i Bergen, och vi har sänt saker på kryss och tvärs och gjort så mycket digitalt som möjligt, och det är ju verkligen en utmaning, men också faktiskt ett väldigt bra tillfälle att testa vilka digitala möjligheter som finns för att nettopp nå ut till en internationell målgrupp som vi ofta skulle önska kunna vara mer tillgänglig och på plats när vi har vår fysiska program. Så det finns ju både fördelar och nackdelar i detta här, men jag tror att man får ju, det här får ringa på vann också när man har för exempel webbinarier som du pratar om, Charlotta, och med de internationella aktörerna, att jag tror det bär väldigt mycket positivt med sig om man sätter en standard där. Maj? Ja, men jag tror, jag instämmer med vad ni säger, och det är jätteviktigt med utbytet, men det är ju också viktigt att svenska utövare kommer ut utomlands. Och det tycker inte jag att man gör i någon jättestor utsträckning, inte så mycket som man skulle kunna faktiskt, för att jag uppfattar att intresset finns, som du sa Nina, utifrån. Men det möts ju inte upp så där jättemycket faktiskt. Så där tror jag att vi har mycket att jobba på, och också Konsthantverkscentrum har mycket som vi förhoppningsvis kan bidra till i framtiden. Men vad är det som stoppar oss då för att det ska bli mer synligt? Är det ekonomi, eller är det kommunikation, eller är det liksom viljen också från konsthantverkarna? Vad ska till för att det ska bli mer synligt internationellt? Jag tänker att det behövs samordning, precis som vi sitter här nu och samordnar ett evenemang. För Jaspis gör ju mycket, men vi samordnar ju inte satsningar specifikt bara på konsthantverk, utan när det görs så är det ofta, om det då görs i större omfattning, så handlar det om hela formområdet. Och tidigare har det ju varit satsningar till exempel på svensk design, som liksom man arbetar för att få ut utomlands. Men just att specificera konsthantverksområdet som är så starkt i Sverige, det tycker jag skulle behövas. Och liksom pinpointa just det här fältet, att nu ska det ut. Ja. Ja, men det är absolut en viktig fråga och något som man behöver jobba med andra ord. Men Charlotta, du ville flika in det. Ja, jag har en liten reflektion, för jag tänker just, tittar man på smyckekonsten så är den väldigt internationell. Det är ju Sverige är ju jättelitet och konsthantverket är ännu mindre, och sen smyckekonsten är en del av det.
Men de har liksom skapat sig en egen infrastruktur och organisation i ett nätverk som är väldigt internationell. Som jag ser inte kanske finns inom hela konsthantverket eller andra delar av konsthantverket. Och där tänker man också kan titta och lära av. Men också att jag tror att det är utövarna själva som driver det ganska mycket. För att det har funnits en grundstruktur eller ett liksom grundnätverk som man har kunnat haka på. Och sen utveckla utifrån det. Så jag upplever att de är ganska att de själva organiserar sig också. Mm, mm, mm. Har det något att göra med att det också finns väldigt väletablerat smycke? Så smycke är väl det är ju liksom den har ju existerat i flera decennier, eller hur? Ja. Att det har också vissa starka organisatoriska liksom modeller har också gett en bra förutsättning för vissa konsthantverksutövare, däribland smyckeutövarna. Och kollekt är också det, men kollekt känns ju kanske lite mer exklusivt ut, och det är ju inte då per automatik att är man en svensk konsthantverkare att man får plats i en sån relativt, kan man nästan också säga, elitistisk urval av konsthantverkare. Alltså det finns ju många om benet, så det är väl också det, hur ska man kanske ge fler en chans till att kunna ta mer plats internationellt också. Och det vet jag inte hur enkelt är, men ser man den skillnaden mellan kollekt och smyck, då så kan jag tänka mig att runt smyck har det också blivit att utövarna tar egna initiativ runt omkring som ett liksom satellitprogram, extended program typ. Medan det har jag inte riktigt upplevt med kollekt då. Nej, nej. Men där vet jag också att många utövare liksom har bara liksom tar hjälp av varandra och hittar en lokal och så bara gör man någonting. Mm, mm, mm. En härlig energi. Ja, just det. Annika? Jo, nej men jag instämmer ju, och det här med liksom att ändå skapa infrastrukturer, det behöver ju vi ju hjälpas åt med naturligtvis. Och då tänker jag också Nina på att Röhsska museet som institution är ju väldigt betydelsefull också i det här sammanhanget. Och det nätverk som ni och du sitter på när det gäller andra institutioner. Nu har ni ju tagit det här initiativet till Residens Röhsska, att det ska vara nordiska konsthantverkare, formkonstnärer som kommer. Och vad blir det då för reaktion hos motsvarande så att säga, institutioner i Norden? Mm. Så att jag tycker att det är jättespännande. Vi får liksom så fröer och försöka skapa alla möjliga olika typer av liksom vägar och nätverk för utövarna också att ta sig och synliggöras. Så vi kan nog alla vi som sitter här också ta ett ansvar med de verktyg vi har och ta ett ansvar och se möjligheterna. För det kommer ge ringar på vattnet, det är jag helt övertygad om i ett spännande nya initiativ. Ja. Jo, och det, du har helt rätt där Annika, och jag känner väl också att på Röhsska så hade vi ju det som heter Söderbergpriset, Torsten Nivania Söderbergpris i väldigt många år. Och efter att grundarna, det Thomas Söderberg, gick bort så försvann ju priset också. Och jag ser väl egentligen att även om vi är nu finansierat på ett annat sätt för residenser, så handlar det om att likväl hålla denna kontakten levande med våra nordiska grannar i, på något sätt. Och även om det kanske handlar mindre om design och mer om konsthantverket, så tror jag att det som i tillägg är intressant med residenser är att vi verkligen önskar att ha inte bara ett resident som är mer beskyttet från publiken, men vi vill ju faktiskt det motsatta, vi vill ha ett resident som jobbar med publiken. På det sättet var det ju inte för Söderbergpriset, det var en utställning som hedrat en formgiver, men jag tror också museets ansvar i att jobba närmare publiken, så tror jag också att detta residens ger andra former för ringe på vannet i ett samarbete både med en residens mot publik som själv nu må jag säga, till trots för att det är på distans, har varit otroligt lyckat med att vi har kunnat sända ut allt från kits för att folk ska kunna producera hemma och sända tillbaka till och ladda upp på Instagram och så vidare, och att Kiyoshi själv sitter och producerar med en sån energi i sitt studio i Bergen, och vi har en utställning på plats
bara vid att man kan hålla det, jobba intensivt på distans. Så jag tror att det finns väldigt många lärdomar som vi tar med oss i det första residenset som inte blev helt som planerat, men det finns likväl många lärdomar att ta med, och jag håller helt med ditt poäng där, Annika, liksom våra egna ansvar i detta här för att lyfta konsthantverket. Och jag skulle säga att det saknas denna dialogen mellan för exempel de nordiska konsthantverks- och designmuseerna runt konsthantverket. Designen har fått större uppmärksamhet, skulle jag påstå. Ja, men hvis vi ska tänka lite på programmet som vi står inför nu, där har allerede pratat om vad som är liksom highlights på Craft Days, men är det något mer som dere vill lägga till som publiken bör veta om? Det finns ju massor i programmet att ta del av. Ja, men man kan få ganska enkel överblick vad som är digitalt och icke och vad som är fysiskt. Om man går in på craftdays.se och går in på program, så ligger det överst som en bild. Och allt som är blåmarkerat är digitalt. Så där får man ganska enkelt skannat. Det här är digitalt, det här är fysiskt. Hvordan er det med att anmäla sig till de olika programpunkterna? Jag tänker också med de fysiska restriktionerna som finns. Ja, alla kommer ju följa. Varje aktör är skyldig att kommunicera det. Så ofta är det länkar i programmet där det står om programpunkten om man får hålla sig till det. Och vissa ska man anmäla sig till, vissa är lite mer först i kvarn, men oftast är det föranmälan. Och sen så till exempel på konstepidemin så kommer det vara ganska många vakter som man liksom håller isär folk. Så det inte blir ansamlingar av människor. Det är lite komplext det här. Att vi vill ju att nå så många som möjligt och att så många som möjligt ska ta del av det som händer. Och samtidigt så måste vi förhålla oss till restriktionerna. Men enklast är att gå in på hemsidan och klicka sig vidare från programmet till varje programpunkt, så får man den informationen för varje programpunkt. Och det samma kan, ja, fortsätter. Precis som Maj sa, så kan man fortfarande, eller Annika sa, kan man fortfarande ända även under hela fredagen anmäla sig till webbinariet, och man gör det på craftdays@konstepidemin.se, och då kommer man en länk tillbaka på en gång. Så det är absolut inte för sent. Bra. Jag kan säga för Öskars del då att vi har ju vårt fokus på konsthantverksdagarna är runt residens, och vi har tre digitala programpunkter hvor vi är här idag med vårt invigningssamtal. Sen så kommer Kiyoshi med sin föreläsning strax efter detta här samtalet idag på torsdag. Och Kiyoshi har också ett samtal på fredagen som handlar om hans forskning i våra historiska samlingar, som också handlar om avkolonisering och maktperspektiv, som är ett jättespännande samtal, tror jag. Och samtidigt så har vi ju det fysiska. Vi har skapat Yamamoto-hallen här på Röska museet, hvor hans verk tar över, men också hvor publiken kan vara med och skapa ett gemensamt textilverk. Men också att man kan se dessa fantastiska drakterna som han har skapat under residenset, som en form för respons till hans tolkning av våra historiska samlingar, då med speciellt fokus på den kinesiska samlingen. Och precis som på konstepidemin, vi följer också alla kunstens regler om att hålla distans och tänka på våra besökare för att det ska vara så säkert som möjligt att besöka museet. Men jag vill anbefala då att man också går in på röska.se för att se vad som finns att göra både digitalt och fysiskt. För vi runder helt av, så är det väl också kanske detta här hvor, nå, jag har full tro på att det här blir en stor succé dessa dagarna, och vi har ju allerede pratat om liksom önske om att vi vill att det här ska vara något som återkommer. Är det ett medskick där vill ge till de som tittar på idag om Craft Days i framtiden eller annat? Maj. Ja, vi siktar på att det ska bli ett vartannat års evenemang. Ikke sant? Yes.
så att nästa år blir 2023. Och som Charlotta sa så kan vi förhoppningsvis jobba med den internationella aspekten ännu mer och enklare då. Precis. Ja. Jo, men det tror jag vi alla instämmer med och vi ser verkligen fram till det. Röska har ju kommer till att ha konsthantverksdagar vart år, precis som vi har modedagarna och vi har stadstriennalen och designfokus som större programpunkter. Men att vi då annat vart år också samverkar med Craft Days för att kunna verkligen, som vi har pratat om idag, belysa konsthantverket här i Västsverige och kunna ha också ett nationellt samtal och ett internationellt samtal. Att vi verkligen jobbar på vart vårt håll och ihop för att kunna göra detta här till en enda synligare del av konsten här i Sverige. Jag vill passa på att tacka er alla för att ha varit med, för jättestort engagemang och också tack för samverkan så långt. Det har varit fantastiskt fint att kunna jobba ihop på det här sättet. Så det ser vi fram till vidare också. Och med det så tror jag att vi faktiskt kan se att Craft Days och Röskas konsthantverksdagar är officiellt igång. Grattis! Hurra! Tack allesammans. Och gensyn. Hej. Hej.